God morgon! Hej allihopa! Idag tänkte jag prata om skillnaden mellan att ha 1, 2 och 3 barn. Jag läste en artikel i Allt för föräldrar om skillnaden mellan att ha 1 och 2 barn. Och jag kände igen mig lite, men jag har lite annorlunda upplevelser. Så jag tänkte att vi drar dem under dagen, som att alla barn är olika. Och alla föräldrar också. Vi börjar från början. När barnet ska födas. Oj, oj, oj. Vilken skillnad det är. När jag väntade Oliver, min äldsta, som fyllde 5 år igår. Då förstår ni. Var jag livrädd för att bajsa på mig under förlossningen. Det var det enda jag var rädd om för. Jag visste att det skulle göra ont. Och jag visste att jag inte skulle veta hur jag skulle göra. Men jag tyckte det skulle vara så pinsamt om jag skulle göra det. När nummer 2 skulle komma sen. Då hade jag helt andra oro. Eftersom att vi kom in så sent till förlossningen på första barnet. Så var jag så orolig för att jag skulle behöva föda i bilen. Vi fick till och med en liten kurs i hur man föder i bilen. Av barnmorskorna. Så där var det jag var livrädd för. Alltså jag gick och tänkte på det i flera månader. Tänk om jag föder i bilen. Jag vill inte föda i bilen. Ja, jag var så orolig för det. Tredje barnet. Då hade jag samma oro. För då visste jag att det här var befogat. Jag föder snabbt. Och då var den oron inget att ha. För Gabriel tog 40 timmar på sig att komma ut. Ja, ni hörde rätt. 40 timmar. Tänk er så här, från en förlossning som tar typ 2,5 timmar. Tills det tar 23 minuter. Och sen helt plötsligt tar det 40 timmar. Alltså. Så. Nu har barnen flugit ur boet. Och jag tänkte ta nummer 2 på listan. Innan jag ska iväg till soptippen med massa grejer. Så. Nummer 2. Synen på första barnet. Den ändras. Oj, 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 oj. Första barnet kommer alltid vara en bebis. Man tänker, åh, han är så liten, du. När min mellersta föddes, ja, gud. Han blev stor på en gång. Man bara, oj, gud, det var ingen bebis jag hade hemma. När den tredje föddes. Det skiljer 1 år mellan mina 2 yngsta. Och där, hörni, där händer grejer. Innan vi åkte till förlossningen så sa Oliver, vill jag med en bebis, vill jag med en bebis. När vi kom hem från förlossningen, Oliver bara, nej mamma, William är ingen bebis längre, han är en pojke nu. Och nu är min minsta i för sig lite en bebis. Det är han ju. Men han vill ju vara lika stor som sina bröder. Så han beter sig inte som en bebis. Sådär, nu är bilen tom. Då tänkte jag att jag ska ta nummer 3 på listan. När man har barn nummer 1 så måste man ju underhålla barnet ganska mycket. Det är leka med det hela tiden. För det känns som att det kräver ganska mycket barn nummer 1. Barn nummer 2 blir väldigt mycket tillfredsställt av barn nummer 1. När de blir lite äldre leker de tillsammans väldigt bra. Barn nummer 3, samma sak, men med en liten twist. För när de är 3, då kan det gärna bli så att 2 vill leka och 1 vill leka något annat. Eller inte riktigt få vara med, få plats i leken och sådär. Så det blir lite lättare med 3 än 1. Ny dag, nya möjligheter. Igår tog den här vloggen slash listan slut. För att jag mådde så himla dåligt. Så jag åkte hem och vilade istället. Så jag tänkte att jag fortsätter nu. Jag tänker det här med första årets bok. Eller bilder första året.
Eller vad händer? Han får sin första tand och såna grejer. Nu är det första barnet. Oliver, han har en bok. Den är iskriven allt utom en sida och det är hans tvåårskalas som jag inte fyllt i. Andra barnet, William. Han har en bok där jag istället har fyllt i två sidor. Yes, ni hör det. Två sidor. Gabriel, köpte jag inte ens någon bok mitt första år till. Han har en liten lista i min telefon där det står när en del saker hände. Ja, vi tar en till på en gång. Det här med egen tid. Alltså, det är svårt. Egen tid finns ju en timme varje kväll, ungefär, när barnen har somnat och innan man själv däckar. Men, i den här artikeln jag läste så stod det så här. Första barnet, då när pappan kommer hem från jobbet, när man har varit mammaledig, så bara lastar man över barnet på pappan och bara, ta, jag orkar inte mer. Ni vet, så var det för mig också, precis likadant. Andra barnet, då var det så här, åh, jag tar lillen och du tar den stora. Hitta på något, så blir det lugnt och skönt. Åh, vad skönt, jag har bara ett barn. Nu, när jag har tre barn, så tycker jag det är så skönt när man tar bort ett. Om Lars åker iväg och gör någonting med ett av barnen, eller jag åker iväg och gör någonting med två barnen, eller ett av barnen, då är ett och två barn jättelätt att handskas med. Det känns som rena julafton. Man bara, åh, idag har jag bara ett eller två barn med mig. Då kan vi gå till Kolmården eller någonting. Med första barnet då bara, eller andra barnet till och med. Då är det så här, vi måste göra det här tillsammans för jag klarar inte av att ha koll på två. Och jag förstår helt. Om till exempel du som tittar har ett eller två barn, att det är skitjobbigt. Jag förstår det, för det tyckte jag också då. Men det ändras ju, för man blir så van vid att ha tre. Och då när det bara blir två eller en, så blir det enkelt. Synen på kroppen. Efter första barnet tyckte jag var jättejobbigt att jag såg gravid ut några månader efter första barnet hade fötts. Magen försvann. Efter andra barnet hann inte ens magen försvinna innan jag var gravid igen. Så där såg jag ut att vara 6 månader gravid. Hur länge, liksom, fram tills jag var 6 månader gravid igen. Men tredje barnet nu. Herregud. 2 år har det tagit. Och nu kanske jag ser ut att vara i fjärde månad. Det går inte fort att bli av med magen. Det ska gudarna veta. Okej, den här. Rutiner. Oj, oj, oj. Första barnet, då anpassar man allting efter barnet. Man bara, vad har den för sovtider och så vidare. Andra barnet får hänga med. Det är till förskolan. Man ska hämta, man har bara 3 timmar på förskolan. Man ska hinna med det. Och tredje barnet. Alltså, vi är ju väldigt noga med rutiner. Vi måste ha rutiner. Man måste följa tiderna. Men det betyder ju att barnen inte får bestämma längre. Utan nu är det tiderna som bestämmer. Okej. Godis. Får era barn godis? Vår första unge, Oliver. Oj, oj, oj. När han var 1,5 år så fick han influensa. Och doktorn bara, tycker han om glass? Jag satt och bara, han har aldrig fått smaka glass. Han vet inte vad det är. William och Gabriel. Gabriel är 2 år och äter lördagsgodis. Lite skillnad. Vi tar en med Hercules också. När Oliver föddes var jag livrädd för att Hercules skulle hålla på med honom. Men så det tog alltså om 1/2 år innan de fick hälsa på varandra. Jag skämtar inte. Hercules var ju för sig valp då också, och galen. När William föddes så fick de hälsa ganska snabbt. Men jag säger bara, tredje barnet. Oj. Slickade honom i ansiktet. Vem bryr sig? Så, här sitter jag på kontoret och håller på att planera lite fotografering. Jag tar ju fram lite inspiration här om med kända fotografer så där, som jag ska läsa igenom. Och så har jag min streetkamera här. Funderar på om jag ska göra mig ut idag. Men problemet är att det är så dåligt väder. Det är ju inte jätte lockande att gå ut och fota då. Så, jag tänker att vi tar den sista punkten nu. Det finns ju 100 punkter till som är stor skillnad. Men, någonting som jag känner i hjärtat.
det här med att man liksom inte räcker till. När man har två barn så har man liksom två armar. När man har ett barn har man två armar. När alla barn är mammiga och man bara har två armar, det är svårt. Jag har två händer. Då brukar jag få hålla två barn i en hand och ett barn i den andra handen. Eller om de ska sitta i soffan och gosa, då är det liksom en på varje sida och en i knät. Ska de bråka om vem ska sitta i knät? När de kommer in till mig i sängen så ska de ligga på varsin sida. Och en har börjat lägga sig alltså mellan mina ben typ, på täcket. För att det inte finns plats på sidorna. Ni förstår ju. Jag räcker inte till. Men jag försöker i alla fall. Och det är det där som är huvudsaken. Jag älskar att ha tre barn. Och det är precis vad jag alltid önskat mig. Det finns utmaningar med det. Och det finns glädjeämnen med det. Jag är väldigt lyckligt lottad. Och med det tänkte jag avsluta den här. Har ni några andra liksom saker som ni har upplevt? Skillnad mellan ett, två och tre barn. Så får ni gärna kommentera det här nere. Tyckte ni om den här videon? Så gilla gärna. Vill ni se fler sådana så är det ju också en tummen upp. Tack. Känner ni att det här är inget kul att lyssna på? Kör en tumme ner. Så får jag hitta på något annat. Men fram till söndag. Så säger jag hej då!